Tänk dig in i den här fruktansvärda situationen. Du sitter mitt i biosalongen och njuter av The Perfect Storm när helt plötsligt känner du trycket här nere växer till. Du måste resa dig upp, knöra dig förbi hela rad nummer 7 och alla tänker, där går en man med en liten blåsa och problem med sitt kisseri. Alltså, jag har inga som helst problem med att gå själva ärendet. Vi bara drar till med den klassiska regeln, nöden har ingen lag. Vi ska tävla i det nu. Vem kan hålla sig från att kissa längst? Men innan dess så måste vi lära oss lite mer om blåsan och dess kringorganismen. Ja, det här ska bli spännande. Jaha, smörgåsbordet står framdukat. Ja. Lars, du kan det här med kisseriet om man säger så. Är det farligt att hålla sig för länge när man är kissnödig? Ja. Kan man sabba upp hela systemet då? Ja, det kan man göra, tyvärr. Jag tänkte rita upp en sån här kurva när man kissar. Det här är en sån här flödeskurva och då har vi farten på urinen här i milliliter per sekund. Ja. Och här har vi tid på den här axeln. Och då börjar man kissa här och så går det liksom fortare och fortare och fortare och så går det långsammare och så har man kissat färdigt. Ja. Och det här är en perfekt kurva. Och nu ska ju ni göra den här tävlingen vem som kan hålla sig längst. Så några råd och tips inför den nu. Ja, gärna. Det är, framförallt så är det som vi har pratat om, att övertänj inte urinblåsan. Så den som förlorar kan alltid skylla på att man är rädd om sig? Ja, det kan man göra, precis. Man vill inte att det ska komma lite gult kiss i ögonvitarna här och rinna ner, gråta urin. Men den som, om man verkligen siktar på vinst då, vad har du för tips då? Ja, försöka att tänka lite på andra saker. Öknar och byggbord. Ja. Ha, men tack för tipsen. Varsågod och kör. Ja, det här ska bli mycket spännande. Tog du katetern med dig, eller? Ja. Sig längst utan att kissa tävlingen. Ja, och reglerna är lika enkla som geniala. De som håller sig längst vinner. Jaha, ja, trevligt. Fan vad kallt. Tänkte, någon av våra byxor kommer att sluta med en liten fläck på, det vet du. Men alltså, det är inte en chans att det blir mina. Ja, men det är bra sån här grå, då ser man jävligt väl, eller hur? Skål. Att dricka öl, det innehåller ju dels vätska och dels alkohol. Och alkoholen hämmar insöndringen av ett hormon från hypofysen som heter antidiuretiskt hormon. Som när den hämmas så produceras mera urin. Samtidigt så dricker man ju mycket vätska. Så öl är alltså urindrivande och sätter igång urinproduktionen. Vi kan ju säga att det är många som är avundsjuka på Erik och mig för vi får göra så fantastiska grejer, resa runt jorden och... Och våra kroppar också. Ja, väldigt många avundsjuka på dem. Nu kommer ju baksidan. Det här kan ni göra framför tv nu. Ingen som bedömer er insats och tycker, spotta på er i tunnelbanan. Men... Hör du signalen? Va? Hör du en uggla? Okej, nu är det dags för tävling. Första tävlingen. I potten ligger... Vätskedrivande te, eller vad är det? Kaffe? En kopp rykande härligt te. En, två, tre. Vad är det här då? Kratta. Det här är påsen. Räfsan. Nej, påsen är så här. För det där är så jävla nära en sten. Så här då. Men sten är väl så här? Jo, men om du håller så här. Men snäll, så här. Okay. För om du gör stenen så gör man ju alltid så här. Haha! Ja, men det gör man. Nej, det är ju på en påse. En, två, tre. Ja! Kukade hjulet! Vätskedrivande te, varsågoda. Att dricka kaffe eller te kan också påverka både urinproduktionen med att det höjer trycket lite, blodtrycket, och höjs blodtrycket lite så produceras mera urin och då kissar man mera. Samtidigt så har det en retande effekt på urinblåsan och urinblåsans känselkroppar som gör att man får trängningar lite tidigare och snabbare än annars. Mm, vad gott! Det var jättegott tycker jag. Du godkänner den här eller? Ja, det är klart. Ja. Visa upp för kameran. Ja, kul. Hej och välkomna till vår nya programserie. I den här serien så kommer vi snacka om amputation heter det.
Varje dag dör tusentals perenner runt om våra svenska rabatter. Har du en svåger som bor i rymden? Ja, det låter otroligt. Fan, drick nu då! Ja, men jag dricker ju hela tiden! Det gör du ju inte, du sitter och håller. Sitter och tjuvhåller. Ja, men vet inte hur många har druckit nu? 60 eller? Ja, precis. Ja, ut något. En, två, tre. Ja, då var jag. Då får du... Ta vattnet nu för fan, res dig upp. Varför kunde ni inte haft lite mer vatten då? Slipper man sitt... Att doppa fingret i kroppstempererat vatten kan leda till att man att kroppen slappnar av på ett sätt som gör att man lättare får igång kisseriet. Nu har det gått 10 sekunder. Okej, har du kissat på det? Nej. Nej, okej. Ja. Fan vad du sitter och skakar. Ja, men det där det kallas, det är ett syndrom jag har. Vad kallas det då? Kissnödighetspojkens syndrom. Nej, för fan, jag kan inte röra benen utan att jag gör. Nu börjar det bli lite jobbigt alltså. Men du vet... Vad heter den? Spolakröken? Urinrör inte min kompis. Han hade så här en liten hand som kissade ner mot bröstvårtan. Jag var ju inte ordförande, men utesluten efter halvår. Det var väldigt... Okej, tävlingen är lika enkel som den är genial. Den som förlorar det här får bli kittlad av vinnaren. En, två, tre! Yes! Okej. Gå ner nu på alla fyra. Nej, det inte gå ner på alla fyra. Men vadå? Ska jag kittla så här? Ja. Nej, men det bästa är om du går ner på alla fyra. Du kittlar. Om man kittlar varandra så kan det leda till att det höjer stressnivån lite grann. Och då kan det vara så att man får trängningar snabbare. Jag kommer få blåmärken. Jag kommer få blåmärken, Macka. Helt blå. Det gjorde ont. Och jag på riktigt varit jävligt kissnödig. Är det det? Ja. Ja. Det känns som att någon vrider upp en ispik i urinröret på mig. Hur var vågdansen? Var det så här? Fan, hon som är stolt att hon kan röra på överkroppen. Nej, men skål! Ja, men det är jävligt intressant med här hur de har löst själva ljussättningen här uppe. Vi dricker och trivs. Det är två killar som umgås. Jag måste ju fan ha en liter i blåsan alltså. Nej, det värsta är att jag har blivit så jättebajsnödig. Det är det som jag... Men nu är jag mer orolig för att bajsa på mig. Någonstans så var det någon muskel som var så här... Nej, men vänta, vad är klockan nu? Oj! Kissar du det? Nej! Det är hela jävla underlivet som bara sprängs nu. Vad gör du? Jag har njurbesök, så att säga. Vänta, nu kissar jag, Nej, ska du kissa nu? Nu kissar jag! Kissar du? Ja, men det rinner ju! Åh, jävlar! Vad det rinner! Du kan inte hålla på att kissa! Vad blöt det var! Så det här, ja. Efter dessa tre program så står det alltså 3-2 till mig i manstävlingen. Efter det att Mackan förnedrats i sin egen urin. En dag på jobbet, helt enkelt. Alltså, först känns det ju en oerhörd lättnad. Ja. Men var det inte svårt att släppa då? När du sett ja, det är, man har ju en enorm... Alltså, du har ju kroppen. Ja. Och sen så har du ju också det här med... Alltså, att det är pinsamt. Etiketten. Ja. Var det inte svårt att pissa rakt in i byxorna? Jo, men jag hade inget alternativ. Ja. Jag hade inget alternativ.